only 6 o'clock in the morning and my heartbeat is out of control. 10 minutes until boarding feels like I'm about to explode. Time for the ride up, tension started to swirl. I can't believe I'm gonna free fall from the top of the world. Senses peaked with a crazy... Halloj! Tja! Vad ska du göra? Jag tänkte jag skulle hoppa ur ett fullt fungerande flygplan. Ja, det får du se. Förhoppningsvis, ja. Ja, vi ligger större val när jag väl har tagit steg. Ja, har du valt det själv eller en present kanske? Ja, jag har valt det delvis själv, men jag har fått det som present av frun och syrran här. Ja, det är ingen superöverraskning i alla fall. Nej. Nej. Ja, det är bra. Ja, vi ska upp där på 4 och hoppa av. Ja. Hur känns det då? Ja, jag har inte riktigt kommit dit än så att jag är nervös. Ja, ja. Det har känts, i natt har jag liksom vridit och vänt på mig. Ja. Men nu... Hoppas du får det roligt då. Konstigt lugn. Ses om en stund. Det gör vi. Ha det. Wings come to fly. One step out, only takes for me to touch the sky. So amazing, so liberating. 12,000 feet, AGL, so breathtaking. Belly down, box me now. 4 minutes of pleasure without any spark of distraction around. State of mind, euphoria, wish could last forever. From this day on, nothing can stop us from getting back together. Every time you wanna feel freedom in your life. En bungyjump i alla fall, va? Ja. Längre. Ja, precis. Åh, gud, jag kan knappt andas, känner jag. Och snusen hade jag hela vägen. Bra jobbat. Tack så mycket, Alex. High five på den. Tack så mycket. Fan, så jävla nice. Åh! Var en riktigt trevlig kväll nu då. Du, detsamma. Ses en annan gång. Ja, det gör vi. Hej. Tension started to swirl. I can't believe I'm gonna free fall.